Vad tycker du är bäst med Falsterbo Horse Show? Falsterbo Horse Show, det är fantastiskt här nu. Det är sommar, det är fint väder. Det är lite av min hemmatävling eftersom jag kommer härifrån. Fantastisk anläggning, allt har blivit så jättefint här nu. Och så jag tror vi har absolut världens bästa publik här. Härligt. Och hur tror du det kommer vara på EM? Skulle du rekommendera alla att ta sitt pick och pack, åka till EM nu när vi väl har det på hemmaplan? Absolut. Alltså, vi har EM som du säger på hemmaplan. Göteborg är känt för att ha en bra publik i vilket fall. Ett EM är något alldeles speciellt, extra. Och Sverige har ett fantastiskt bra lag, så att det kommer att bli jättespännande. Kommer du själv åka till EM och titta? Jag kommer åka och kika, ja. Jag kommer kanske inte vara där alla dagar, men jag kommer dit utan häst också. Okej, okay. Så du kommer stå där med flaggor och vifta och skrika och heja på svenska laget i vilket fall som helst? Nej, men jag tycker det är kul att följa och vara lite på nära håll. Och det är också bra för en själv att vara just på plats när det är ett EM.